Hej! Ni kollar på Lek med oss. Idag ska babblarna handla godis i godisaffären. Och vi ska lära oss olika färger. Häng med så kör vi! Så här har vi Bobo. Bobo, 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 Bobo! Diddy. Dada. Da, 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 da. Baba. Ba, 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 ba. Bibi. Bibi, bibi, bibi. Och Dodo. Do, Dodo. Och de är sugna på att handla lite godis. Och Bobo ska börja. Men vi måste ju ha en godispåse också. Så, nu har vi en godispåse. Okej, då plockar vi lite godis till Bobo. Blå godisnallar. Smaskigt. Vi lägger dem i påsen. En som har rymt där. Okej, Bobo vill ha mer godis. Då tar vi en gul godisstjärna. Vad smaskig. Vi lägger den i påsen. Och vad ska vi ta mer för någonting? Vi tar en orange godisorm. Och den såg också jättegod ut. Vi lägger den i påsen. Okej, vi tar lite mer godis då. En lila godisflodhäst. Vad smaskigt. Vi lägger den i påsen. Bobo vill ha mer godis. Vi tar ett rött godistårtehallon. Vad smaskigt. Vi lägger den i påsen. Okej, Bobo. Lite mer godis kan vi ta. Gröna godishjärtan. Och de var ju jättefina. Vi lägger dem i påsen. Och nu har Bobo handlat klart. Då är det Diddys tur. Och Diddy behöver också en godispåse. Så. Okej, Diddy, vi börjar plocka lite godis. Gröna godisnallar. Hoppsan, och vi lägger dem i godispåsen. Ja, du ska få mer godis. En orange godisblomma. Vad god den ser ut. Vi lägger den i påsen. Vi tar nog lite mer godis till Diddy. Röda godishjärtan. Och de såg också jättegoda ut. Vi lägger dem i påsen. Diddy ska få någonting mer. Vad ska vi ta?
en lila godisorm. Vad smaskigt. Vi lägger den i påsen. Okej, Didi, lite mer godis. Ett blått godislejon. Vad smaskigt. Vi lägger den i påsen. Okej, Didi, lite mer godis kan du väl få. Gula godisbjörnar. Vi lägger dem i påsen. Så, nu har Didi handlat klart. Nu har Dadda handlat klart. Da. Och Babba har också handlat klart. Ba. Och Bibi har också handlat klart. Bibi. Och Dodo har också handlat klart. Dodo. Då är det dags att gå och betala. Dodo. Och Babba får börja att betala. Ba. Ba. Då är det Bobos tur. Bo. Oj. Bo. Det är ingen fara, Bobo. Godiset är kvar i påsen. Då var Bobo klar. Och nu kommer Dodo. Dodo. Då var Dodo klar. Dodo. Och här kommer Bibi. Bibi. Då var Bibi färdig. Bibi. Nämen, Didi är i godispåsen. Didi. Det var busigt. Då var Didi klar. Didi. Och då är det Daddas tur. Da. Då blev det massor pengar. Da. Så, nu har Dadda hämtat pengar och Dadda betalar för allihopa. Så då lägger vi pengarna i kassan. Så, då var Dadda klar. Da. Så nu har alla babblarna fått sitt godis. Bibi. Bibi. Babba. Ba. Bobo. Bo. Dodo. Dodo. Dadda.
da, da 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 da. Didi. Didi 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 didi. Så nu ska babblarna få äta upp allt sitt godis. Så ses vi en annan gång. Hej då!